Finnarna går nu vidare och testar en timmerbil på 104 ton. Det är en gigant med 13 axlar och en elegant lösning på vagnkonfigurationen. De kallar den jätten och man har även tagit fram en skogsgående variant som de kallar för lilljätten på 84 ton. Jätten har 46 däck fördelade på en dragbil, en semitrailer samt en släpvagn. Totallängden är 33 meter. Dragbilen har två drivande axlar med dubbat dubbelmontage, automatsandning samt roterande kedjor som slungas ut under däcken när det behövs extra fäste. Den andra bilen, 84-tonaren, är egentligen mer intressant eftersom den även ska gå på skogsbilväg. Den femaxlade dragbilen med två styrande framaxlar är nytänk inom området timmerbilar. Dragbilen är 12 meter lång och väger lastad 42 ton. Testen med jätten involverar två universitet samt en mängd företag. Framförallt vill man testa på de öde nordfinska vägarna hur mycket vikt en vägbana tål. Hyvä auto. Hyvä auto, joo. Todella hyvä.